En debutfilm är mycket viktig, inte bara för sin regissör utan lika mycket för sina skådespelare. Med tanke på det så är det svårt att önska sig en bättre start än för I taket lyser stjärnorna. Uppmärksammad, kritikerrosad och nu tävlar den dessutom i Berlins filmfestival. Många gånger är man ju besviken när man har läst en väldigt bra bok och så ser man filmen. Och många gånger kan det vara att man kanske gjorde det misstaget att man försökte göra boken till punkt och pricka, men istället för att göra en film av det. Har det hänt något? Nej. För alla som inte läst boken så handlar det stora drag om högstadietjejen Jenna som lever med en bröstcancersjuk mamma. Kameran sparar inte på ett enda oskönt drag hos skådespelarna och stilen är både rå och avskalad. Alltså för mig var det väldigt viktigt att filmen skulle kännas äkta och på riktigt. Och inte att det var en film utan att det faktiskt var väldigt, väldigt på riktigt. För så tycker jag boken är, att det skulle vara realistiskt. Och foto, vi har filmat på 16 mm, då blir det... Jag visste att vi skulle filma på 16 mm på grund av budget. Men det var också faktiskt ett val för att vi tyckte att vi hade lust att göra lite skitig look på den. Ofta tycker jag många gånger tendensen när man ska göra svensk ungdomsfilm att man försöker liksom... Ja, man berättar med starka färger och man... förhöjer det. Ja, men det är inget fel med det. Det är bara att på den här boken så passar inte det. Utan jag tycker det här skulle det vara på riktigt och man verkligen tog det på allvar. Tommy är gullig, skitsnyggt. Nej, hjälp. Jag vill titta bara. Spring! Men allra största uppmärksamhet har nog de unga huvudrollsinnehavarna fått. 15-åriga Josefin Mattsson och 17-åriga Mika Bernsdotter Alén. Utan tvekan nästa rising stars på en svensk filmhimmel. Men hur gick det till när de fick de återvärda rollerna? Jag hade läst boken innan, så jag visste vad det handlade om. Men sen så gick bara jag och mina kompisar typ på audition, för de kom till skolan så fick man gå på audition om man ville. Så då tänkte vi att det var en kul grej och så gick vi dit och sen så gick jag vidare. Ja. Jag blev ju tipsad från min lärare. Jag går ju teaterlinje i Göteborg på Angereds gymnasiet. Så jag blev tipsad från min lärare och så till dem då. Och så ringde de mig. Så fick jag gå på casting i Göteborg. Och så gick jag vidare där. Och så fick jag provfilma i Stockholm några gånger. Och sen så kom jag med. Förutom några tal och biroller så har ingen av dem egentligen några större erfarenheter av film. Dessutom är det ju en väldigt tung film, framförallt för långfilmsdebutanter. Typ gråtscenerna, då var det ju att man tänkte mycket på döden och sådär. Och även fast jag inte alls så mycket erfarenhet från död så kan man ändå sätta sig in i situationen och liksom tänka hur det skulle vara om ens mamma låg dödssjuk i cancer. Och hur man skulle reagera. Och då får man bara gissa sig till det. Men, ja. Jag tänkte väl mycket på saker som har hänt. Alltså genom mitt liv och vad jag har fått uppleva och liksom dramatiska saker och också döden om någon dör liksom i familjen och bara jättemycket koncentration krävs många sådana scener. Alltså jättemycket att få tystnad och lugn och ro och verkligen kunna koncentrera sig på det man gör och sätta sig in i hur det känns och hur situationen är just. Inte bara rabbla upp repliker och oj vad man är ledsen liksom, utan verkligen tänka att det är på riktigt och det är liksom, ja, det är verklighet. Mika går ut gymnasiet nästa år och ska då flytta till Stockholm och söka scenskolan. Det filmerbjudanden hon får tackar hon gärna ja till. Medan Josefin, hon går i nian och vill ju bli veterinär. Filmen däremot, den ligger redan högt på biotoppen och tävlar snart i Berlin.